Hej och välkommen tillbaka. Det är Nick Agrem igen. Det är dags för att läsa några uppgifter i boken av Holmström, mest i matte 2a och matte 2b. Vi kan börja med avsnittet koordinatsystem. Och vi vet att koordinatsystem har x och y axlar. Det är den som vi ska titta. Och det där x och y kallas vi för koordinater. Okej, så till exempel vi har ju i A här bestämpunkternas koordinater. Om vi börjar med A där. Om vi tittar på A där. Ser vi att vi har x är 4. Sen kommer tecken. Och sen har vi y som är 3. Okej, för b så har vi x är 1 och sen har vi negativ 3 som i. För C så har vi där i origo, när det är origo det är 0 och 0. D, oj, varför har jag gjort så här? Så C var det. D, så tar vi där i i-axeln, det betyder x är hela tiden 0. När det finns i y-axeln, då är det x är 0. Och sen kommatecken, y är 3. E, ser vi att det finns 2 för, y, för x. Och sen har vi 4 för y. F, ser vi 1, 2, 3, 4. 4 för x och sen 1 för y. Och sen g. Den här gången vi har på x-axeln, det betyder att det är y som är 0. Så skriver jag 0 direkt där. Sen då har vi 4 där. Nu har jag lite fel där. 2, 3, 4. Så har jag negativ 4 där, negativ 4. Negativ 2 där. För e. Nu har jag rättat den. H. Då har vi negativ 4 fortfarande och sen negativ 2. Ska vi titta på B nu då? Och då har vi A. A är ju, som vi har sagt, det är i x-axeln. Det betyder y är 0. Så har vi x som är, om den här är negativ 10, det betyder hälften av den är 5. Så då har vi negativ 15. Och b, så har vi b där, så har vi 5 där, 5 och 200. Sen c, det är x-axeln, det betyder att det är y är 0 igen, som vi har sagt innan. Så det ska vara 25. Okej, ska vi titta på d. Och d är här. Så har vi för x är 10. Sen för y är ju, om det är 50, 100, negativ 150. Okay, för y så har vi i y-axeln, om det är y-axeln, det är x som är 0. Så har vi negativ 100 där. Okej. Okay.